börjar med torskryggen. Vad ska du göra med den? Nu ska vi lägga den i lake, salt och vatten. Då ska det få ligga och dra sig lite. För att bli riktigt saftig. Vatten, check. Salt, check. Och den checka torsken. Perfekt. Nu ska det bara stå här och dra till sig i en timme ungefär då. Så. Och vad händer nu? Nu ska jag skala potatis och jordärtskocka. Det ska ju bli potatismos och jordärtskockspuré. Även kallat mosets kung och puréns drottning. Gillar du förresten att skala potatis? Skala potatis är det roligaste jag vet. Står du och tänker på nu? Tänk om man skulle misslyckas idag. Herregud. Så där får du inte tänka. Nej, det får inte hända. Finns det något som kan gå snett? Nej, det finns faktiskt inte det. Jag känner mig rätt lugn. Skönt. Nu är rotfrukterna skalade, jordärtskockorna kokas i grädde, medan potatisen får nöja sig med kokas i vatten. Och under tiden har potäterna kokat klart och förvandlas nu till mos med hjälp av vispande och grädde. Lite grann bara. Och sen några droppar tryffelolja, riven parmesanost, salt och vitpeppar. Svartpeppar. Nej, vitpeppar ska det vara. Jag tänkte väl det. Klart? Mm, nu var den bra. Nu ska ju då torskryggen halstras. Så den ska egentligen bara ner och vända igen. Och därefter in i ugnen tills torsken har nått en innertemperatur på 48 grader. Då gör vi champagneskummet nu då. Alexandra har kokat ihop grädde och mjölk som adderas med hemmagjord fiskfond och lite köpefond. Därefter majsena och så skumpa. Den kommer här. Jag säger som lustans lakejer, låt champagnen flöda. Det ringer! Ja, just det. Det är ju torsken. Har en egen telefon? Den är inte klar. Inte? För att den är rå. Den är omöjligt färdig. Men vi väntar en liten stund då. Det här är katastrof. Jag vet inte riktigt vad som händer. Nu ringer torsken igen. Den är inte färdig. Fan, vad ska jag göra? Lyssna till ditt hjärta. Okej, jag tar ut den. Friskt vågat, hälften vunnit. Upp med potatismoset och sen torsken. Katastrof. Vad menar du med katastrof? Att jag har aldrig varit så missnöjd i hela mitt liv. Varför då? Nej, men titta här. Det är bara att hålla god min. Då serverar vi varmrätten. Smarrigt. Till varmrätt blir det torskrygg med champagneskum och potatispuré. Serveras med smörstekta färska morötter.